Det pratas om halvledarbrist, men hur är det egentligen? Med oss har vi Claes Moreau. Claes, är det en halvledarbrist? Egentligen inte. Det är brist på vissa halvledare inom vissa specifika områden, inom specifikt AI-området. Men i andra områden så finns det gott om halvledare. Så det är inte som under pandemin det här? Absolut inte. Vad skiljer? Alltså under pandemin så var det ju, man stängde fabriker som tog väldigt lång tid att starta om. Automotive ställde in alla sina ordrar och då fick de ställa sig sist i kön. Och det var problem att få logistiken att funka. Det gjorde att det blev en total generell komponentbrist. Nu är det bara inom AI-området och specifika komponenter och det beror på att efterfrågan är extremt stor och produktionsförmågan är låg. Halvledare är lika viktigt som el och internet för företag idag. Och det är någonting man måste ta i beaktan och ha en horisont som sträcker sig förbi en mandatperiod. Jag tycker inte att svenska beslutsfattare har haft det på sin agenda överhuvudtaget. Det tycker jag man borde ta ställning till. Så om man enkelt ska förklara, vad beror den här bristen som trots allt finns nu på? Vad är de 3 stora grejerna? Ja, det är ju då härlett till AI som vi pratar om då och framförallt så är det så att det är en extrem utveckling utav AI-datacenter och AI-applikationer. Och då använder man sig utav GPUer eller dedicerade AI-acceleratorer. Så det är en del, för de tillverkas då i de absolut senaste noderna, 3 eller 2 nanometer och det finns inte så gott om den kapaciteten. Så det är en. Den andra delen är att för att exekvera de här modellerna så behöver du minne. Och det är ett speciellt minne som används här och det kallas för HBM, High Bandwidth Memory. Och det är en annan resurs som det då är ganska ont om. Och slutligen när du monterar ihop de här chippen och minnena så gör du det med hjälp av en teknologi som heter Chip on Wafer on Substrate. Och det är också en produktionsmetod som är ganska så begränsad. Så av de 3 anledningarna så är det ont om den typen av komponenter. Kan du också förklara lite geopolitik här? Hur spelar geopolitiken in i det som försiggår just nu? Ja, genom att USA valde att förbjuda exempelvis Kina att köpa chip från ett företag som heter TSMC som är den största producenten av chip och framförallt moderna chip, så har ju de bestämt sig för att nu ska de kunna göra det här själva och har faktiskt klarat av att göra det. Så en av de största konkurrenterna för att tillverka chip i Kina heter SMIC och de kan nu tillverka avancerade chip inom en nod som kallas för 7 nanometer. Så det har ju varit ett direkt resultat av att det har införts förbud för kinesiska bolag att köpa den här typen av chip. Kan man tänka sig att det blir ett bakslag helt enkelt? Kan man konstatera att det som skulle vara ett hinder har blivit en fördel nästan? Det har blivit en drivkraft för Kina att snabbare ta sig till en punkt där de blir oberoende, garanterat. Hur mycket påverkas europeisk eller kanske till och med svensk industri av bristen just nu? Ja, väldigt lite. Det finns väldigt få industrier i Sverige som använder sig av precis de här teknologierna eller de här produkterna som det är ont om då. I Europa så finns det väl några datacenter som använder sig av den här teknologin, men inte så många. Men de köper exempelvis Nvidia GPUer och får då ställa sig i kön som alla andra att köpa utav dem. Så tillverkarna, Nvidia och andra, de tjänar ju på dagens situation, men vilka är förlorarna? Ja, förlorarna är väl några stycken skulle man kunna tänka sig. Nvidia har gjort en extrem resa när det gäller GPUer och att tillgodose behovet av beräkningskraft för AI. Men ett företag som inte har gjort samma resa är ju Intel som tidigare uppfattades som en av de största chipleverantörerna i världen. De har ju inte lyckats hänga med på det här tåget och är väl en av förlorarna även om de börjar komma bättre på fötterna nu. En annan kan man väl säga att som om man inte har tagit fullt i beräkningar kostnaden för att uppgradera hårdvara regelbundet så ser man att det finns datacenter som specialiserat sig på att just köpa GPUer. Man kallar dem för neoclouds och CoreWeaver är ett av de exemplen. De har då tagit in kapital från ägare och så har de använt dem för att köpa GPUer som de sedan hyr ut då till kunder. Och om du som datacenter har en affärsmodell att hyra ut den här kapaciteten men skriva av den på normalt 3-5 år och så helt plötsligt är avskrivningstiden 2 år så får du en helt annan ekvation och där tror jag man kan se en av utmaningarna framöver också.
Kan du utveckla det lite? På vilket sätt då? Jo, alltså om du har köpt hårdvara för en massa miljarder och tänker dig att du ska tjäna pengar på dem under 3-5 år och så visar det sig att du måste byta all den hårdvaran efter redan 2 år. Ja, då har du ju hyrt ut den till ett pris som gör att du får intäkter över en kortare tid och helt plötsligt ska du köpa en massa ny hårdvara. Och det är såklart jättebra att Nvidia kastar ut ny hårdvara vartannat år, men det gör det väldigt jobbigt för deras kunder. Hur utsatt skulle du säga att Europa är när det gäller tillgång till halvledare, lite generellt? Inte så utsatta. Det är väl då de här datacenterna som väljer att fokusera på den senaste teknologin och kanske GPUer som behöver ställa sig i kö tillsammans med OpenAI och alla andra som köper GPUer eller AI-acceleratorer. Men generell industri har hyggligt god tillgång på halvledare. Det har gjorts och finns en del europeiska initiativ för att satsa mer på halvledarindustrin. Vad är status? Hur har det gått? Hur går det för dem? Det går framåt och det är jättebra att de gör det. Och det var sagt att TSMC skulle sätta upp en fab i Dresden. De har tagit första spadtagen kring det här. Det har hänt. Intel var sagt att de skulle sätta upp en i München. Det har ställts in. Kanske av det här skälet att det inte gått så bra för dem. Så att det går framåt och det är väl väldigt bra att det tas de här initiativen. Men det kommer dröja länge innan vi har, om ens någonsin, vi har den här konkurrenskraftiga AI-produktionsförmågan i Europa. Det är lite obalans i marknaden. När bedömer du att, så att säga, det kan vara balans igen? Ja, det ser ut som AI-utvecklingen fortsätter att rusa på. Det ser ut som att man börjar mer och mer hitta affärsmodeller som är i balans och fungerar. Men det till trots så ser det ut som att både Nvidia och andra bolag, för det är inte bara de som förser marknaden med AI-chip då, att de fortsatt har en efterfrågan på att bygga mer kapacitet. Så jag tror det är bortåt 2027, 2028 någonstans där. Då kan man nog se att AI i någon mån med det vi känner till idag. Men jag vill kasta in en brasklapp där för att det som händer just nu det är att människor börjar omfamna ChatGPT och liknande. Det ser jag bara som den första vågen. Det som man pratar om nu det är ju physical AI. Alltså i meningen när du får robotar som promenerar omkring. Och nu är inte det här science fiction-inslag utan det är ju faktiskt det som händer. Det finns mycket stora bolag som satsar enorma mängder pengar på att vi snart ska ha tvåbenta eller fyrhjuliga saker som rör sig runt omkring oss och beter sig som någonting AI-liknande för att hjälpa oss med saker och ting eller göra tjänster åt oss. Och det tror jag är en helt annan våg av AI som kommer därefter. Så många som funderar kring, är det en liksom bubbla kring AI? Vad är din känsla om det? Jag tror det finns bubblor i AI-hypen. Det kan vara de här datacenterna. Vi får se när de har få ordning på sin balansräkning och resultaträkning. Men jag ser också att det finns ett grundmoment här bakom som är absolut livskraftigt och kommer generera många tjänster som människor är beredda att betala för. Både i det korta perspektivet och i det lite längre perspektivet. HBM-minnen, vad har de för konsekvenser för minnestillgången generellt? Jo, det är intressant. HBM-minnen bygger man på samma grundkomponent som man bygger de så kallade DDR5-minnena. Ett HBM-minne är egentligen bara en väldigt hög stapel utav DDR5-minnen. Nu har de här minnestillverkarna, exempelvis SK Hynix och Micron och Samsung, de har då välja på att sälja DDR5-minnen till datacenter eller till en gamer som sitter och spelar sin dataspel hemma. Eller packa ihop dem då i en så kallad HBM-stack och sälja det till AI-acceleratorer där de får väsentligt mycket mer betalt. Och då blir det beslutet ganska självklart. Så att de bygger HBM-minnen och därav blir det en mindre tillgång på DDR5-minnen. Så att det som händer idag det är att datacenter och även gamers är tvingade att köpa DDR4-minnen som är en tidigare generation. För det är det som det finns tillgängligt då. Och det här är ett problem idag för produktionskapaciteten är begränsad men kan bli ett mindre problem framöver för att nu ser vi att även fabriker i Kina börjat utveckla och tillverka både DDR4 som de gjort tidigare men även de mer avancerade DDR5.
Vilka bolag tillverkar de här? Om man kan namedroppa några. Ja, men i världen så är det ju framförallt SK Hynix, ett koreanskt bolag, och så Samsung. Men även ett amerikanskt bolag som heter Micron. Det är de som är störst idag på HBM-minnen, eller det är de enda som tillverkar HBM-minnen. Mm. Många av våra tittare är ju inom finans och finansintresserade. Vad skulle du säga att det finns för sammanfattningsvis risker och möjligheter kring det här området under 2026? Jag kan väl bara konstatera att det finns en alldeles för låg produktionskapacitet inom halvledare och kapsling och minne fortsatt. Sen är de bolag som är verksamma i det här på en extremt hög värdering redan. Men de har att göra och kommer ha mer att göra framöver. Det som kan grusa den framtiden är ju huruvida Kina kliver in på den marknaden och blir ett reellt alternativ. Det är inte självklart att det ska köpas från Taiwan eller från USA framöver. Det kan faktiskt lika gärna bli Kina. Så att hålla ett öga på vad den faktiska utvecklingen av förmåga i Kina blir, det är en annan aspekt i det hela.